Han ligger kvar. Så lag Eja och team Nordforest. Ja, nu ska jag presentera dem här och vi tar in team Nordforest. Och i det laget, heja på dem nu, i det laget så har vi Andreas Olsson och Oskar Danielsson. Och de är båda från Värmland, så de känner ju varandra, alla känner alla där, eller hur grabbar? Ja. Och nu ska ni vara med här, så nu kommer lag Eja. Det är bättre så ska det låta. Och i det här laget så har vi Per Sjödén och Reese Tafaru. Och vi ska ta och köra igång vår första gren som kallas för Power Show. Men först så ska killarna här skaka hand med varandra så att det blir en fair fight. Han har precis sträckt båden eller någonting, han är upprörd så vi har ju kört den här maoriska krigsdansen som Reese förbereder sig för, så han gör en lite lättare version av den. Alla som vill att Reese ska köra sin maoriska krigsdans, alltså maorier, det är ursprungsfolket på Nya Zeeland. Och Reese han är maori, så alla som vill att Reese ska göra sin haka, applådera nu! Reese, they want you to do the haka. They want you to do the haka, so you have to. Han ska försöka göra det här fast han har ont. Han är en riktig krigare, Reese. Men i normala fall, när de gör det här, så har de ungefär 600 man som gör det samtidigt. Och Reese, can you show them your tattoos? Det här är alltså traditionella maori-tatueringar. Det görs inte med en vanlig tatueringsmaskin, utan det här hugger de pickar in dem med en nål och en liten hammare och bläck. Så det här är på det gamla sättet. Och jag tror det gjorde rätt ont. Som sagt, de är ungefär 600 när de gör det, så Reese känner sig lite ensam. Så jag tror vi har lite support för honom. Eller hur? Och ni får jättegärna klappa takten med honom när han sätter igång. Då kör vi! Så ger dem kanske en minut att värma upp sågarna så att de blir varma och fina. Så start up your engines!
hålla händerna på stocken och när jag säger kör, då ska de ner, dra igång motorsågen och såga 2 trissor. Ner och upp. Är ni klara killar? Are you ready? Are you ready? Okay, hands on the wood. Get set, go! Vi ser lite grann i starten. Louise, han vill ha revansch. Han vill köra mer. Okej. Du har en more. Han kör en till. Han är så besviken på sig själv så han vill köra en till. Oskar Danielsson, han vann den första. Där fick han poäng då. Okej, Ruth. Hands on you. Get set. Go! Som verkar ha haft i fel sorts bränsle i sin såg eller någonting. Den startar inte som man vill att den ska göra. Ja. De här två har varit jämna hela tiden. Vi har inte kunnat veta vem som ska vinna vilken innan. Så nu ska vi se. Den här grenen alltså, de kommer börja med finsidan mot er. Och sen när de har huggit ut ungefär halva blocket, då kommer de vända på sig och ha ansiktet mot er. Och hugga av blocket alltså. De kommer alltså hugga mellan sina fötter. De står på de här plattformarna som de håller upp ur stycken. Och det ser väldigt farligt ut. Så har du skydd? Har du säkerhet, Andreas? Nej, inte en kondom. Alltså annat skydd. Har du skydd på fötterna? Ja, alltså. Han har sådana här sexiga nätstrumpor. De är gjorda i metall och de kommer skydda honom från den här rakbladsvassa äggen på yxan. Alltså den yxan är så vass att man kan raka sig med den. Då tror jag att vi ska låta de här killarna köra. De ser taggade ut. Gå upp med era stockar, killar. Så startar jag jag tror publiken ska få hjälpa till att starta. Okej, killar, vi kör en träningsrunda med publiken. Är det uppfattat? Vi kommer köra 3, 2, 1, kör. Och jag vill att alla i publiken ropar med mig. Alltså, bara en träningsrunda nu där. Inga tjuvstarter. Okej, är ni med publiken? 3, 2, 1, kör! Då har vi tränat en gång då. Är ni redo, killar? Publiken redo? Då kör vi då. 3, 2, 1, kör! Stora hugg. De använder all kraft de kan få för att hugga i den här stocken. Den här yxan är alltså rakbladsfast. Väger cirka 3 kilo. Specialtillverkat på Nya Zeeland. Se hur nära de hugg med fötterna. Det är cirka inte mer än 5 centimeter från fötterna den hugger. De säger allt vad de kan. Så man vill verkligen inte att yxan ska slinta. Jag tror det är lite störd. Heja på den lite grann nu. Kom igen! Kom igen! Han har vänt på sig alltså. Han anser sig klar på första sidan. Nu vill han hugga av det här så han kan driva av blocket som man säger. Alltså hugga av den med några sista riktigt hårda hugg. Här han ser ut att vara nära nu. Han ser nära. Ja, det. Och där är det igenom. Kanske igen för Team Elja. Och nu måste ni på Team Nordförres sida. Ni måste höra på Andreas. Kom igen, Andreas. Håll på. Håll fram nu. Heja, Andreas. Kom igen. Heja. Han behöver att hjälpa kan på. Han verkar ha fått ett riktigt hårt block här då. Det är alltså
fast i huvudet. Det här kan han torka. Det kan han lägga länge i stolen. Det är nära nu. Nu vill han ha den. Sista huggen här nu. Kom igen. Jag ser hur du själv är. Ja! Nu kan du väl då. Men det suger verkligen kraften ur armarna på huggen Nordforest. Oskar Danielsson. Och för Team Ella, Reese DeParu. Det verkar som att Reese har lite mer stöd från sin sida. Och jag tror att Reese 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det här är en av de mest ansträngande grenarna faktiskt. Se hur de använder hela kroppen för att få iväg den där yxan ut i en stor sving och ut så mycket kraft som möjligt. Reese, han är inte en särskilt stor kille men han vet hur han ska svinga den där yxan, det ser man. Han får ut mycket kraft i varje hugg. Han anser sig klar på första sidan faktiskt. Han går runt lite långsamt där. Och Oskar, han fick ett felslag. Då händer så. Yxan hoppar runt lite. Det vill man inte ska hända. De hugger för fullt här. De tar i allt vad de kan. De vill att varje hugg ska sitta så precis som möjligt och inte slösa av virke. De svingar de här tunga yxorna. Och det är inte lätt, kan jag säga er. Använder hela kroppen. Skjuter på med höfterna, svingar med armarna och andas ut och får så mycket kraft som möjligt. Reese, han är nästan klar. Där är Reese DeParu klar. Oskar, han jobbar på. Han behöver stöd nu. Han behöver allt stöd han kan få för att hugga isär det här blocket som är ask. Precis, heja på honom. Det är inte lätt alls det här. Den här yxan ska sitta precis. Man måste veta hur och var man ska hugga. Det är inte bara att svinga allt vad man kan. För det här är en tekniksport utan dess like. Nu verkar det som att han kanske börjar närma sig. Kom igen nu hejar vi på han. Kom igen! Oskar Danielsson för Team Nordforest. Kom igen nu! Han ska vara till och sätta de sista huggen. Han börjar hugga. Och det är inte långt kvar. Det kanske har fuskat på första sidan. Där gick han igenom. Oskar Danielsson, de verkar slipa yxorna fel idag, de här killarna i lag Nordforest. Det går inte riktigt som de vill. De kommer få lite tekniktips och ett startspår utav killarna här borta. Kommer att visa hur de ska göra. På den här sidan så har Per och Reese ett eget startspår åt mig. Så medan killarna här borta får lite tekniktips så ska jag låta Reese ta mikrofonen då. Så då får du stå upp hans engelska lite grann. Tjena, hejsan. Jag heter Reese DeParu. Jag kommer från New Zealand. Jag pratar very lite svenska. Men jag får försöka. I'm gonna talk English. This is what a New Zealander sounds like. I hope you're enjoying the bit of the show so far. What we're going to do now is the story part. But one thing I would like to say is Victor here, he's representing Sweden in September over at the VM Steel Timber Sports in Norway, in Lillehammer. So let's give Victor a bit of a clap of the hand. All the best to both of you. Sorry, are you ready? Stand to your level. Everyone, I want us to count the minutes. We'll go 3, 2, 1, go. Restore. As loud as we can. Ready? 3, 2, 1, go! Let's go, boys. This is one of the hardest disciplines that a lumberjack guy can do. They make it look easy, but trust me, it's really hard.
Oh, you're doing well. There you go, Victor. Not bad, mate. Good on you. These guys are doing really, really well. Well done, boys. Well done. Grab the chest and we'll give you a prize. Ja, alltså då ställer sig uppe på 2 brädor. Ja, en högre bräda alltså. Men han har köpt en bräda och Reese på 2. Men de här där uppe, då ska de hugga upp det här blocket som står där uppe. Och blockets överkant, det blir cirka 4 meter ifrån marken. Så det är väldigt högt. Särskilt när man står där på en tunn planka som sitter inkilad i stammen där. Kör! De hugger alltså här in de här fickorna i stammen. Släpper den upp på brädan. Kollar så att den håller. Hugger in en till ficka. Här sätter vi in yxan i stammen där så han kan hjälpa den att dra sig upp. Vi stoppar in sin andra bräda. Per sin första. Per är uppe på första brädan. Och Reese hoppar upp på sin andra bräda. Alltså han står ungefär med huvudet över 4 meter över marken. Och det är kanske inte ens rätt upp med 4 meter. Men testa sig på den här brädan och svinga en 3 kilo tung tävlingsyxa. Reese verkar ha varit så stark som satt in yxan i boken lite för hårt. Det är inte lätt att vara stark alltid. Och nu har Per hunnit fått ett försprång så nu måste Reese skynda sig för att hinna ikapp här. Och han sätter in ett bra första hugg. Stort och kraftfullt. De hugger på. Jag vet att de inte tycker om särskilt mycket att stoppa den brädan så de behöver lite hjälp. Så heja på dem nu. Kom igen nu killar! Alltså de här tunna brädorna sitter bara stammen med hjälp av en metallskor och en liten läpp för en metallskor som gräver sig in i träet och håller fast brädan där. De kommer hugga väldigt mycket på den första sidan och kommer lämna väldigt lite kvar på andra sidan för att hugga av blocket. Reese har vänt på sig, han hugger neråt med stor kraft. Han kommer behöva Shoction Higher Up Reese, a little bit higher. Ja, han hugger på ut träet så han ska kunna få yxan och gå tjocka. Men jag ser att han har en kvist. Det ska vara något där. Det ska vara big knot. Han kommer att försöka hugga. Där, nu ser jag rätt på sig. Lite kvar. Det hänger där. Reese på är klar. Han kommer. Det är nästan hugga ner den sista biten. Ja, han får väl hänga där då. Här får rena också vänt på sig. Han hugger för glatta livet. Här är bara lite kvar här. Fortsätt han hugga där så kommer igenom där. Väldigt fint hugget av de här båda atleterna. Stora applåder dem. De här står här på sina brädor och balanserar och svingar den här 3 kilo tunga yxan. Så har ni någonting att stoppa öronen så tycker jag verkligen att ni ska göra det. Och nu vill vi inte att någon står i linje med sågen. Alltså, här så ska ingen stå i linje med sågen och inte här heller. Utan ni måste flytta på de sidorna. För om den här kedjan skulle få för sig att hoppa av så då vill ni verkligen inte stå där. Då tror jag vi värmer upp sågen först så ska vi köra. Så fort Oskar här... Ja, de har värmt upp den alltså. Som ni hör, den är väldigt högljudd. De satt på hörselskydd. Har ni inga hörselskydd, satt någonting annat i öronen. Det krävs väldigt mycket skicklighet för att köra den här sågen och även en hel del mod. Jag tror Reese är redo. Så då ska vi se. Ja, då säger jag hands on the wood. Get set, go! Reese Pataro, med sin mosso. 70 hästkrafter alltså. Han tar den där i händerna frivilligt och gasar
går fullt genom den här stocken som är cirka 40 centimeter tjock. Ja. Där kommer den. 2, 3, 4, 8, nej! Ja, kom igen! Då så. Det här var alltså Kahanu Wood Lumberjack Show. Sponsrad av Skogma och Mellanskog. Det har varit jätteroligt att få vara här och visa upp vad vi har bjuda på. Jag tycker ni ska gå in i Skogmästaren, kika på allt vad de har och likadant med Eja. Men nu har jag bara en sak att säga. Hands on the border, 3, 2, 1, skål! Tack så väldigt mycket!